Jocke, kom. Du, Jocke ringer någon. Vem är du ringer? Vi kör lite snap. Ja, ni kör lite snap. Hörru, det blir mer snap sen. Ja, verkligen. Du, nu är det slut, Joakim. Det är det, Per. Är du förvånad? Jag har sökt 7 gånger till detta programmet. Ja. Jag kom 7. Du tänker att det finns en symbolik här någonstans? Ja, men jag ser bara fram emot nästa resa. Att få fortsätta efter detta. Mm. Att släppa min musik och fortsätta sprida glädje. Du, det har ju varit en... han vidrör det lite kort där nere. Men det vi fastnade för från första sekund du klev in i det här programmet, när du snubblade in i juryrummet, det är ju liksom den här enorma energin och glädjen som du har. Har du känt någonstans att så här, har den varit äkta hela vägen? Det har den verkligen. Det är alltid. Alltid. Glädje. Jag älskar att göra folk glada. Så att få göra det har varit helt fantastiskt. Mm. Du, den här kvällen då, som blev liksom den kvällen då du fick lämna, vad tycker du om den? Jag fick mitt tredje handsval på låt. Mm. Så att jag ville ju kanske sjunga något annat, men... Jag tyckte denna var rolig att köra och fick köra lite Carlton Dance och jag fick sprida glädje och ha kul liksom. Vad kommer du sakna mest med Idol? De här människorna som jag träffat, det kommer jag sakna mest. Och få stå på den här scenen varje fredag, det kommer jag sakna jättemycket. Vad har det här betytt för dig? Du kan försöka sätta ord på vad den här framgången som det ändå är. Det här är ju din supergrej att du har gjort det här. Det här har gett mig en möjlighet att förhoppningsvis få jobba med musik i framtiden. Kommer du att sakna? Nej, såklart jag kommer sakna. Men nu vill jag bara ta nya tag och gå vidare till nästa steg och fortsätta kämpa. Liksom. Det är inte över. Långt ifrån. När man pratar med dig känns det nästan som att du liksom har sprungit vidare redan. På något vis. Funkar det så, eller hur? Jag funkar väl så här att... jag tar varje steg i taget och nu är jag ute ur detta. Nu blickar jag framåt på nästa sak och jag har massvis med musik som jag vill bara sjunga för svenska folket och inte sjunga covers. Så att nu är jag bara så här, vill släppa dig. Så att nu tar vi nästa steg. Vilket är ditt favorit moment från de här månaderna, halvåret som du har hängt med det här programmet? Men ja, men var inte helt fel alltså. Jag tänkte kanske vad som hade hänt på den här scenen lite också, men... på den här scenen... Nej, men det var nog på kvalscenen när jag körde slå mig åt i ansiktet. Ja, det... Satan vad du gjorde det bra alltså. Här kommer mamma också. Hur mår du? En vecka till så han får sjunga den låt jag har. Vi tar den där. En gång till. Det hade varit roligt om han fick vara med en vecka till så han kunde sjunga den låten som vi hade valt. Mm. Men det är jättetråkigt naturligtvis. Men så är ju spelreglerna. Så här är det ju. Någon ska åka ut. Alla är duktiga. Du som har suttit vid sidan av, vi ska ju säga att Jocke har ju då en hejaklack som vi aldrig varit med om något liknande i idolsammanhang som har stöttat honom enormt. Alltså. Helt fantastisk har den varit. Den har varit jätteunderbar. Mm. Hur har det här äventyret varit för dig? Ja, det har varit rätt tufft det också på något vis. Alltså, man har levt med detta nu så många veckor så mellan varven så tycker jag att det känns som att jag är lika mycket idol som han, höll jag på att säga. Men det har varit ett idol så, men just att fokuset har jag tappat hela tiden och så har jag kommit in på Joakim och allt detta. Hur stolt är du över honom? Jag är så stolt över honom. Han är bäst. Han och hans syskon. Men han är så duktig. Och jag tror det kommer gå jättebra för honom ändå. Men ja. Jag inte bara tror, jag är ganska övertygad om detta. Detta kommer bli jättebra. Joakim, tack så mycket för underhållningen. Tack. Min vän. Sköt om dig. Vi ses snart. Detsamma. Ja.